Ja, hej hej och välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av Paint the Town Red här på Figgy Pay på the Whippet. Figgen, det är svart hos mig. Jaha, där. Nu är det inte svart längre. Nej, hey, nu hey, kommer en massa arga människor här. Hej gott folk. Hej gott. Här var det blod, it. Ja, det var det. Oh, en harpun. Oh, hej, det är bara en massa sjörövar där. Ja. Boop, boop. Jag kastar harpunen i ansiktet på dem. Oh. Här var det ett trasigt svärd. Här var det något annat. Varför? Jag vill ha ett levande svärd. Vad gör de här blå grejerna nu då? Ja, det är nog inte bra heller förmodligen. Man ska nog inte gå på dem. Oh, hej. Aj, han slåss med en spade. Säg till han. Ja, det är jag som slåss med en spade, håller på att säga. Nej, han här är ju slåss med en spade. Vad gör du? Jag slåss. Oh, hej. Det gör du. Okay. Ah, nu har jag spaden. Vad var det här? Det var ett svärd. Nu är det jag som slåss med spaden. Dräp dem, Vippi, dräp dem. Jajamän. Aha. Nu har jag kniven, dig. Den stora kniven. Ofta du kan resa dig upp efter det där. Den stora kniven, du menar svärd. Ja, va? Men är det inte en stor kniv här så fick jag piraten? Bra där. Easy. Jag fick 20 pers. Hur många fick du? Jag räknade inte. Nej, jag fick naturligtvis inte 20 pers. För det var ju inte ens 20 pers i den arenan. Okej. Okay. Sitta här och ljuga. Ja. Round 3. Nu är det bara boxare. Oj, oj, oj. Rocky Balboa och alla hans små kusiner. Oj då. Rocky. Oh, ja, vi har friendlies med också. Yeah, jag slår han. Oj. Ser man att det är friendlies för att de är gröna. Ja. Okay. Slå inte våra friendlies då. Ah, jävlar! Han nitar mig på käften. Han nitar det totalt. Bam! Din gamla nybasist. Oj. Sicken svordom. Ja. Nej, nu får ni sluta. Sluta, det ligger bara en massa trasigt skit här ju. Jag vet jag väl. Vad är det här för någonting då? Hej, det är en eldthrower. En eldthrower? Det är en eldthrower. Har du lust att berätta mer om din eldthrower? Nej. Ah! Det håller på att gå rätt över pilarna där. Är det här bossar allihop? Ja, aj, det är de faktiskt. Oj då, där. Ah! Varför ligger det inga hela vapen? Vi får bara lura över dem då. Försöker... Ah, det är du! Ja, gå över med dem här då. Ja, de gör inte det. Jo då, det är en som inte mår jättebra. Ja, men det är knappt så att de går över. Ja, de är lite svarta. Aj, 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 där stukar foten. Haha! Nej, fan också. Jag tror du får springa efter och slå. Aj, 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 aj. Slå här. Ja, ja. Våra friendlies är typ körda. Är inte så smarta. Kom där, era små kretiner. De kommer följa efter mig här nu. Det är ju inte Rocky Balboa, det är Ivan Drago. Det ser du väl? Ja, ja, men. If he dies, he dies. I will break him. Jag slår han i bakhuvudet så. Det var kanske inte så modigt. Men, hur var det man sparkade? Kom igen, era. Döda mig, Pete. Jag tror på dig. Jag kör boxningsfight här. Yay! Yay! Är vi döda? If he dies, he die. Aj, men. Okej. Det är vi. Jaha. Det är väldigt mörkt här. Det säger du jämt. Nu kom... Akta dig. Oho, där TP'ar du. Jag kan inte akta någonting som jag inte ser. Här har han ett ninjasfärd ju. Smaka vatten! Jag ska få ett vinglas i ansiktet. Smaka... Jag vet inte, är det bläckande där? I don't know. Hej. Hoppa. Vad är det här? Pallar inte! Jaha, det är en gitarr! Hej, man kan kasta sedlar! Sluta flexa nu. Nej, fan, det gick inte. Hopp. Oj! Vad hände där, du? Jag kastar sedlar. Det var ett glas. Hej, hej. Skål! Varför finns det nästan inga vapen på den här banan? Det finns inga vapen här, du. Men jag har kastat bort allt. Ja, ah, snyggt. Tack. Clang. Jag tror vi får ta när de jagar någon så får vi ta aj. Så får vi ta och slå dem medan de är ute efter fel person. Fattar du? Jäklar vad jag smiskar han där i upp på kinden. Och solen är blick. Smaskar, aj fan, han kloar mig. Smask. Kloa. Jag slår hans frilla. Kill that haircut. Ja, han får skylla sig själv. För att han har en frisyr. Ja, precis. Oj, vad har det här?
Ja, det är en kam. Han har hittat en kam. Ja. Kammare och ipit. Fan, den jag slängde den i hans huvud. Oj, vad han vände på att hugga mot dig. Åh, shit, du vevar den här. Timpstav! Uh-oh. Slå han! Oj, vad du tar stryk här. Jag tar ingen stryk. Nej, men aj! Fan, han med svärdet. Han har ont. Aha! Dead! Vad hade du där? En liten stav? Jag lärde han att stava. Det gjorde du, ja. Ja. Vad hade du, en Harry Potter-stav där, eller? Nej, pimpstav. Pimp my staff. Nej. Nej, okej. Okej. Okej, kockar. Ju fler kockar, ju bättre soppa. Ju mer kockar, desto mer soppa. Bop. Oj, jag kastar den på hans huvud. Vad är det i de här? Det händer en grej. Oj, oh, jävlar. Uh-oh. Aj, aj, jag sitter fast igen. What the fuck, man? Jaha, det mätar på hur mycket du kan. Jag sparkar innan i pilen. Eller vad säger jag? I där. Haha! Bam! Ofta! Åh, oh, jävlar, vad är nära att gå in i en sån där. Åh, oh, jävlar vad den gick sönder. Sådär, ställ i kö. Ingen slutar dra samma ordvitsar hela tiden. Ja, varför gör du det? Det är rolig. Kan man ta upp deras mössor och sparka på dem? Nej, kan man inte. Okay. Haha! Du är ingen lift. Aj, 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 aj. Han lyftade mig. Jag behöver ett vapen, tror jag. Oj, är det ett vapen? Nej, det här är en mössa. Det är mycket mössor. Ja, mycket mössor med lite vapen. Jävlar, de har mycket knivar också. Ja, det hade varit jättesnällt av spelet och liksom så att vi får behålla lite grejer. Faktiskt. Berserk och så vidare. De mätarna, tänker jag. Ja, det behövs just här nu, känner jag. Åh, jävlar vad mycket folk det är! Det här är helt insane. Det här är helt insane. Utan någonting att slå med. Du har ju dina små tassar. Aj, sa jo, men de har ju, ja, tassar, men de har ju fan köttyxor och skärper. Jag tar och jagar dem som jagar dig istället. Det låter bra. De släpper ju inte ens sina knivar när de dör. Nej. Eller... I have a plan, Chris Whippet. Där har du. Haha! I'm untouchable! Vad händer? Vad gör du? Jag står här uppe. Så får du jobba lite. Nej. Du bara sparkar in dem. Vad är det som låter? Det är publiken. Nej, publiken. Nej, det plingar ibland. Oh. Ja, det är väl någon där. Se! Ja, men de dör ju inte. Det är det som är problemet. Supertack. De ser jättearga ut. Ja, det förstår jag att de är. De har ont i sticks och grejer. Oj. Kött! Varför tappar de någonting nu? Nej, det gjorde de inte. De tappar inte sina vapen. Det är sjukt stannande. Det är det faktiskt. Oh my fucking god! Jag är död. Nej. Varför då? Jo, därför att jag försöker döda dem. Jag vet, du springer bara runt i en cirkel. Jag försöker ju döda dem, men det är lite svårt när de har köttyxor. Du får bara sparka en och sen så... Opsi. Ja, förutom att alla är efter mig här. Ja, men du har väl sagt något otrevligt. Jag är mycket bättre kock än er, sa du. Jag tycker att du får sparka dem som jagar mig istället. Aha! Hopp! Ah, kniven! Kniven! Han! Ja, jag håller med. Nej. Oops. Shockwave ready. Oj, ser du. Den här banan var lång. Sjukt besvärlig. Uh-oh. Jag har inte råd att bli träffad en gång till, för då är jag dead. Det känns som att man bara får jobba upp sig tills man får den här star powern av något slag. Star power. Jaha, vart är alla nu då? Använder du precis en shockwave? Ja, tänkte jag. Åker någon in i spikesen där så dör de. Hej.
Jag skulle vilja ha den star powern alltså. Varför är inte alla döda? Jag tror det är en kvar här. Då var det. Vart är han? Han ligger där. Slå han så han dör. He's dead. Då är det någon kvar som ligger och stirrar någonstans i turn. Ja, då får man göra den här gamla klassikern. Han slår på dem alla. Tills de försvinner. Eller har han liksom ramlat utanför banan eller något dumt? I don't know. Gör det här våda sticket i nacken på dem så att... Ja. Det här är våra kompisar. De var helt värdelösa kan jag säga. Jaha, hade vi kompisar? Det reflekterar inte ens över. Jag tror det. Kan han ha ramlat ut på något sätt när shockwave eller? Ja, det är mycket möjligt. Skulle inte förvåna mig ett dugg faktiskt. Ska se, jag delar dem på mitten här så att de inte lever. Det är bra. Det är ungefär som Walking Dead. Ja, men lite så. Decapitation is the only death they... Gott folk, det här är ett spel, okej? Okay? Inget annat. Så. Hör du någonting? Ja, nej. Är det du som håller på? Ja, jag har inte gjort någonting. Nej, okej. Okay. Nej, men vi får väl säga att vi klarar den här då. Ja, men hur klarar vi den om vi inte klarar den? Det vet inte jag. Hej. Ja, det här ser jättekonstigt ut, men jag delar dem. Ja, jo, det ser väldigt konstigt ut. Det är ifall han är på andra sidan av kartan. Jag vet inte hur man kan komma ut där. Ja, där händer något. Figgen has died. Okay. Du dogade. Hur då? Ska jag också dö och se vad som händer? Ja. Eller det startas ju bara. Det är det. Du lyckas inte ens dö, Whippet. Dålig dö. Fan, jag fick kniven i ansiktet nästan. Så. Oj, vad glada de blev. Kära tittare, tack så jättemycket för att ni har tittat. Lämna gärna en kommentar, tryck gärna tummen upp och glöm inte prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi imorgon och då blir det helt annat. Jajebula, ha det gött! Hej då!